Et toi quand? Från 1-5 till 1-2, vi har tagit ganska mycket kontakt in i stan. Vi bandagerar och håller. Kan inte pusha fram just nu. Lycka. Ja, det uppfattar. Vänster inne här, vänster. Håll försvara tagen terräng. Klart slut. Det har jag där inne, Sverige. Vi har en som har gett upp här. Är det här en av dem som vi ska fånga, eller? Jag tror inte, det ser inte ut som en av dem.